en Royal Treatment som sitter i den gröna båten mot delfinerna utklädda till pingviner i den gula. Har vi några här som är kvar och har en vinnare på känn? Får jag höra er? Okej, det var ingen som höll på någon av den gröna eller gula båtarna. Vi får se hur det låter när de är på gång. För alldeles strax går startskottet med Tommy och grabbarna där borta. Alldeles strax är finalen avgjord. 500-årsjubileumet. Vem tar hem det? Royal Treatments i den gröna eller delfinerna i den gula? Ja. Där, ja precis, jag tänkte det. Det såg ut som att de var klara och det var de. Pannarna är igång för fullt. Det stänker mest hos de gröna, vilka är Royal Treatments. Än så länge har vi inte en chans att säga vem som leder här borta i alla fall. De har kommit cirka 50 meter och det ser kopiöst tajt ut. Och de är närmare än någonsin. De vann sin semifinal, Royal då, på 1.23. Delfinerna vann på 1.22. Det skiljer en sekund på deras absolut bästa tid då. Royal Treatments i den gröna ser ut till att vara lite kort. Delfinerna, pingvinerna, ser ut till att ha en eventuell ledning. Jag bara chansar tills jag har dem rakt över mig. Nu har de kommit halvvägs. Hur låter publiken när det är final? I gråtbördskampen! Delfinerna!
Men vi snackar 4/10, vi har en fantastisk jämt och det är kopiöst bra skämt. Skämtar, kämpa naturligtvis.